Kära vänner, royalister. Hjärtligt välkomna till den här aftonen där vi ska fira Karldagen med en gemensam middag och underhållning. Jag ber er att ni reser er, fattar era glas. Jag utbringar hans majestät konungens skål. Underbart. Föredömligt frilängd. Varmt välkomna upp Carl Olsson och Ted Ström som står för musiken. Nu fipplar jag lite här. Till synes då vitt skilda nedslag i svenska liv. Som sagt, hej. Hej. Då vill jag ju först veta lite att det här ska fånga just svensk. Vemod. Hur gör man det? Vad särskiljer just det? Först skulle jag säga bara grundkonceptet med filmen. Den bygger då på filmen Vintersaga bygger på sången Vintersaga från 1984 skriven av Ted. Och den sången har 24 strofer och alla dessa strofer var och en är i filmen skildrad som en filmscen. Och filmen utgör ett collage av dem som blir något, ett slags Sverigeporträtt eller porträtt av Vintersverige. Och försöker också fånga den här då, stämningen vemod. Jag tror, vemod, jag vet inte om, jag tror att det egentligen är rätt universell känsla, men det som var intressant var att jobba med den är att den är rätt komplex. Den är mångbottnad. Det kan vara en känsla som är rätt sorglig och tung, men det kan också vara någonting romantiskt med den. Jag tror Ted sa första gången vi träffades att man kan gotta sig i ett vemod. Mm. Och den aspekten, den tror jag skulle kunna vara någonting svenskt eller någonting nordiskt. Men berätta nu mer om ert samarbete då. Ted Ström, hur kom du in i bilden och blev en del av filmen så att säga? Hur har ni jobbat tillsammans? Ja, jag blev kontaktad av dig, Carl. Och jag förstod inte riktigt först vad det skulle handla om. Eller på vilket sätt du skulle skildra låten. Eller om du skulle utgå från låten. Vilket du mest har gjort. Eller hur? Det finns ju inget subjekt i den här låten. Va? Det finns inte jag ser det stora vemodet. Utan allting bara sker. Vilket ju släpper in en lyssnare förhoppningsvis i låten. Och man kan göra den till sin. Och lägga till en liten ort kanske. Eller lägga till en royalistisk förening. Möjligen. Men har du sett filmen nu? Det färdiga? Nej. Nej. Spännande. Jag hoppas att du blir nöjd då. Jag har ju sett någon råklipp. Ja. Men vi ser ju allt från ett pubsamtal där någon frågar känner du att du vill döda mig? Till tonårstjejer snackar om parfym. Hur har du gjort för att välja de här sekvenserna? Hur har tankegångarna varit? Jag hade ju en bra förlag. Jag skulle säga också inspirationen var just den att den är så otroligt fragmentarisk. Men det gör ju också att filmprocessen blev rätt komplicerad. För varje en av de här 24 stroferna har en helt egen uppsättning medverkande. Så det var ju väldigt många olika medverkande och personer vi skulle hitta och göra research på. Och sen har jag ju skrivit eller skissat scenen ofta utifrån Teds strofer. Min tolkning då och på något sätt också för att det skulle funka i det moderna Sverige på något sätt. Så utifrån de stoffen har vi då researchat och försökt hitta personer vi kan sätta in i dessa scener som jag hade då skissat. Du liknas ju med Roy Andersson då och då. Det är inget du hatar. Nej. Alltså, hur kommer det sig att jag det finns spår av Roy? Jag ser det nog som att jag arbetar i en tradition där det finns många konstnärer som arbetar. Så det kan vara Aki Kaurismäki i Finland eller Ulrik Seidel eller Glauwager i Österrike eller Varda och Tati i Frankrike. Så jag tror det är en större tradition, men självklart jag tror inte någon svensk filmskapare kommer undan Roy på något sätt. Jag är jätteinspirerad av Roy Andersson. Vi har också i filmen finns det en hyllningsscen till Roy Andersson för den som är skarp i blicken. Får jag göra lite tillägg? Absolut. Jo, jag och mina två söner, Johan och Albin, vi har gjort filmmusiken också. Så för Vintersaga-låten, den hör man aldrig. Ni får snacka om det där utanför, precis. För nu är det paus nämligen. Tusen tack till Vintersaga. Tack. Och nu är det paus i 7 minuter.